come here. Fine, what are you reading? El och vatten, en gammal klassisk kombination. Vinnande grej. Min elektroniska utrustning har kapsejsat. Är det någon speciell låt eller vill jag att jag ska sluta? Men du går inte under! Jaså? Definitivt. Ja, ni ser att det bottnar ner. Det har fyllts på med vatten. Det är det som har varit. Det är bara att passa.